Jättemysigt ställe här liksom där. Riktigt som på landet när man kommer just här. Doftar gott från naturen och träden och fåglarna kvittrar. Där borta är Lillskogen. Jag brukar ibland ta en vända här för vi ser om det är något som inte ligger någon glas eller sådana saker liksom. Jag flyttade på en sten som var ganska stor som låg mitt i grusvägen här då. Så jag tänkte ifall någon kommer där på cykeln när det är mörkt eller sådär och kör på sig den där sten liksom. Då kan, bara liksom, kan man ju åka och peppa den här och så att det är ingen vidare liksom. Det kan inte vara så stora stenar när man ligger mitt i vägen eller. Så de brukar bara flytta bort sidan så här lite då så att. Ja, nu ska vi reda bort till Salemna. Tjingeling. Ja, då var jag utanför här nu då. Sitter på mopeden här och så att jag ta en tur tänkte jag då. Kommer ut lite grann. Så att ja, hej så länge. Om man blickar mot bergen där ser man till lite regnmoln. De kan ju vara på väg hitåt så att jag ska väl passa på att komma ut. Det var ännu mörkare där borta så att jag är nog ute i grevens tid. Passa på att få mig en liten tur nu då, innan det är kanske dags att fara in hemma. Så att jag har varit länge här i kapellet, man kan se här i kapellet bakom där nu. Så att det var jättetrevligt att sitta där och fick spela ur sig lite grann med flygel och helorgel där då. Så att hej så länge. Jag ser på bergen där. Från detta hållet sett. Det är kanske på gång lite regn som sagt. Men det är så pass svalt så att det blir nog ingen åska. Det tror jag inte. Det. Men man vet aldrig det. Jag tror inte det. Då brukar det vara så här kraft och fuktigt och så. Det är kul. Så. Men jag ska ta fram vidare. Så att. Ja, jag ska tanka någon dag sen. Så där. Det räcker väl ett tag sedan så att det. Tempen ser väl bra ut ändå får man säga så att det. Så att det är skönt att komma ut lite grann och sådär. Trevligt att säga. Trevligt med lite musik i bakgrunden här. Men ska ta fara vidare här och åka lite så att man har det bäst så hej hej. Så det ser ut härifrån. Där borta har vi väldigt snygg visor här liksom. Och en liten bit man kan se här, det är väldigt mörka moln på himlen och sådär. Så det är väldigt kul sådär. Så det är lite, jag har känt av några droppar som har kommit och så, men inte så farligt så. Men det, så det är i alla fall ingen spöring än så länge, så att det är ju tur i alla fall. Så att hej hej! Hur är läget? Hur är läget? Ja. Jo, det känns bra. Passa på att ta med tur innan det kanske blir regn och så. Jo, så att jag kommer den här som jobbar på Knutsbygg AB då. Jag bor ju i sånt hus då. Till ett fastighet AB. Jag betalade mina räkningar tidigt i morse då någon gång runt. Ja, jag betalade dem ungefär runt, ja, mellan 4-6 tider någonting sådär. Eller 4-5. För jag kunde inte sova en natt så jag tänkte nej. I väg med räkningar tänkte jag bara liksom så att de ska iväg på en gång. Så det var hyra, el, fack, kassa och så vidare. En massa olika räkningar då. Så att men det gick bra. Så vi gick iväg i robotstubor så att det var inga problem. Så att det gick bara bra. Sen var det nästa program. Sen duschade jag då på förmiddagen. Och sen hade jag omläggning av fötterna. Efter det sen åkte jag för backen. Så jag trodde att det sista programmet hade varit i kapellet förra veckan på Osan. Så jag fick en liten överraskning. Jag såg att det var råk- och syrföreningen idag. Jag var inte riktigt med på noterna där. Men så var det tur att jag såg det, att skylten var ute. Så det var till en spelning idag också. Då, så att, och sen den här stunden efter kunde jag sitta där och spela och hålla på lite grann. Så det var kul. Men så att nu känner jag bara regnet börjar komma faktiskt. Att man ser att det är inte så farligt ännu så att jag nu har dropp spelar väl ingen roll. Man ser ju här på så att det där så att det är lite dropp där.
Så får lite på en pompel också. Jag blev intervjuad av några killar där, han sa att han har en YouTube-kanal och några yngre pojkar, och så han ville länka till min jobb. Jag fick han väl så gärna göra som han kände för det. Så han intervjuade mig om vad jag tyckte om för läsk och jag tyckte om för pizza och så vidare, sådana saker, och så var det väldigt varje då. Så hamnade jag väl på hans YouTube nu då, det var en liten överraskning, så att man vet aldrig vad som kan hända om dagarna, så att jag kan komma i överraskningar som jag missar honom. Och jag håller på att regna på linserna snart, kanske är det inte. Men vi säger så länge. Ha det bäst. Och var rädd om mig. Då slutar vi med regnmolden där. Och där, kolla. Kollar man här nu lite längre bort över där, så ser det lite sådär dimmigt ut. Alltså det kan betyda att det regnar mer där borta än vad det gör här. Vi brukar ofta så, jag brukar se mot bergen sådär när det kommer sånt där östregn, då blir det så här dimmigt på till bergen, så att jag får då bara palma ditåt, så att hej så länge. Som sagt var de här molnerna som jag sa, att det tyckte så dimmigt ut länge bort, så att så här ser jag ut det och bara titt. Så var jag lite ganska våt så här, det var till liksom, ja det var inte så farligt ännu, men det har varit fuktigt liksom sådär, det blir ju så kommit till regnet och sådär, så att hej. Ursäkta, nu ska jag ta en sån här näsduka som jag kan torka av glasögon lite grann så jag ser lite tydligare. Men det, jag ska ta ett kort igenom det här nu, för det blir en speciell effekt när man gör ett kort sådär. Så att, ja, ha det bäst. Typiskt skulle putsa och glasögon så här. Så var det så här liksom, när duken är putsad, men var det ju alldeles fet den där liksom, så att det var som man ser, var det alldeles så här. Så att det var ju ingen bra, ingen kul att titta dem, så jag får ta den där riktiga putsduken istället, så det blir nog bättre. Ja, nu var det bättre i alla fall efter en riktig putsduk så där, så att det var så dimmigt innan, så glasögon ska vara lite mer klara. Jag har så här riktiga putsduk också, sådana som är sådana här fuktiga, som är i sådana här, de är sådana där förpackning som man tar med sådana blötta fukter liksom. De torkar jättebra sådana där. Men det funkar bra med den här faktiskt. Så att, som hör till de här läskglasögonen då när jag spelar piano, orgel och keyboard och sådär. Så då ser jag bra med de här faktiskt. Så att jag, oj. Så att jag, det är bra riktiga glasögon sådär. Så att jag vet vad man ska läsa och sådär och så vidare. Så att jag har ett par andra glasögon när jag är inne sådär och så. Då vill jag ha så att jag, jag vann lite på då, så jag skulle ha lite att bjuda på då, sen tänkte jag då när jag vann en sån där, faktiskt en sån där, man kan se om man ser en Aladdin vann jag. Så jag tänkte det kan vara kul att ha att bjuda på när någon kommer på besök och sådär, kan man bjuda på en liten sån här konfektyr då, så att det kan vara roligt. Så att ja, nu ska jag bara sitta och ta lite lugnt ett tag, och så att det där kommer tåka ganska snabbt då, för det är inte kallt ute direkt sådär, det är bara att det blir lite fuktigt här, och det klarade sig bra på benen också, för jag har såna här lindor här då liksom, så att, men det klarade sig bra och gjorde det, så att det var inte så mycket spöring, men det var tillräckligt nog för att bli så här i alla fall, så att, men det var ingen fara, men det var ett skönt ändå, man kände de kalla dropparna och sådär, men jag tyckte det var bäst att jag tog skydd så här ifall det skulle komma mer regn, så att det bara blev alldeles dimblet, så bara rinner jag bara från jackan och sådär liksom, det så kanske det rinner in i skorna och sådär, så det är inget roligt, så att, men nu är det bara att sitta och ta det lite lugnt i stund och sådär, och beskåda det trevliga vardagslivet här på ICA-parkeringen där, som besökarna som kommit till ICA Olsson där, så att det var så att få in och handla in idag då, så att jag passade på, det var där jag fick så att jag beställde då, så jag fick två glassar då som jag sa tidigare, jag vet inte om det en pigelin och en sån där strutglass då med sån där genomskinlig tratt uppe på då liksom, de är goda de där tycker jag. Ja, liksom, det har gått ibland, så vill jag liksom bara munna med någon glass och sådär och så att, men jag får ju liksom vara lite försiktig med socker och sådär, så att det inte blir för mycket. Men jag tänkte skulle testa att göra glass själv. Det finns en yoghurtglass. Om man skulle göra sån glass i kombination med grädde och sånt där kanske. Och sen skrota ner lite typ hallon, jordgubb och kiwi och ananas och sådär och melon. Och, alltså jag får riktiga frukter då som
Och så låter man det bli vanligt strösocker då, tänkte jag. Så man har bara det liksom som typ, ja. Så jag kollar upp det där så hur man gör det där. Det måste kunna gå att göra det helt utan socker. Och sen vill jag inte ha något sötspel i det, för jag vill ha det. För det var som när jag gjorde lingonsylten. Så då hade jag liksom färska lingon då, som hade tinnat upp. Och då hade de min gryta, en sån här rostfri gryta, så hade på ganska mycket vatten. Och så då kokade ju så här lingonsaft i det där. Och så jag hällde av sen i en glasburk gjorde jag. Och det var perfekt lingondricka, så att jag hade ingen socker i lingonsylten, ingenting. Så att de är sådär riktigt syrliga och goda faktiskt är de. Så att de var perfekta. Så att det var lite så dumt. Men det var det. Så att vi får se historien hur det går med, ja, det där med glassen. Så att man kan hitta på något sådär. Hur sitter jag och drömmer en botta liksom. Jag tänkte på det där med glass och ska, men det måste finnas bra sätt på internet, så det är bara att googla, tror jag. Så att, men som sagt, tjo hej och ha det bäst och ta på själv och vara med. Hej hej! Ja, och där får moppidoppet vila i lite grann en stund under tak. Så att ifall, ja, det regnat ju så mycket där. Det har nästan slutat typ regna, tror jag. Om man kollar på vattenpölen där, ser vi det, så kan det inte vara många droppar som faller nu på himlen. Jag har någon enstaka möjligtvis. Han är nästan inte, man ser på där till exempel då. Där borde synas ganska tydligt om det kommer någon dropp uppifrån. Ja, det är inte många droppar som kommer nu. Så att man ser att det är någon enstaka som ploppar till. Att ja. Har vi sett där? Det var betydligt många fler droppar innan. Men jag har hållit på det. Det är lite fuktigt på en träd som inte, det är inte hela världen. Så att jag ska nog in med lite grejer. För att jag har ganska mycket grejer här då. För jag vann ju den där alladinasken och lite annat då. Sen så tar jag en liten blomkruka där med lite blommor som jag vann också då. Så vi ska se om man kan lyckas hålla en blomma vid liv nu då. För jag har ju haft, förut har jag haft flera blommor då. Under åren och massa blommor jag haft, och den där aloe vera kaktus har haft, och sådana som ska vara nyttiga, den här fruktsaften blommorna sen ska vara så nyttiga och bra och sådär då. Så att i alla fall då, sen har jag haft en annan kaktus då som har blommat väldigt fint och sådär och flott ut, eller kommer det nu och sådär, men jag säger istället då. Så att nu har jag tagit på den. Ja, nu tror folk att jag filmar dem kanske. Nej, jag vet inte om det är, det tror jag inte. De såg väl att jag filmar åt detta hållet när jag skulle prata sådär. Det var sådana lite lustiga mål för ett tag sedan och sådär. På himlen där, så att jag vet inte. Ja. Men det är skönt väder ute idag, för att säga, så att det är inte liksom. Så får vi se vad vi får för sommar sen då, om det blir sån där jättevarm sommar. Jag vet inte, det visar väl sig. Så att, men som sagt då, ha det bäst länge, singeling, avslutar vi Mika-skylten där. Det regnar igen.